Jag är inte dum fast jag är bäst. Jag är up to date, jag är fräsch. Ändå blir jag så trött av hur jag kan bli bemött. Jag är inte dum, bara fräsch. Men jag måste kanske göra pirsa mig i örat och tatuera stjärten också, yeah. Odla en rabatt av mitt skägg så att det syns att jag är en som hänger med. Beige boys kan också ha brain. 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 Bring me to the hjärna. Bring me to the hjärna. Bring me to the hjärna. TV ringer inte mig och hör när de saknar en debattör. Och att bjuda en bärs till en gala premiärs, flotta fest är något som ingen gör. Så jag måste kanske göra pirsa mig i örat och tatuera drakar på min sköt. Sätta på mig keps med skärmen bak så släpps jag säkert fram mitt TV som expert. Bärsa boys kan också ha brain. Betyder pojkar.